Kamp, herre Jesus, det är ju inget annat här i världen. I Vimmerby. Ja, ja. Men så då kom ju vad heter han, Gösta, den här skådespelaren, Hasse Ekman. Ekman, just det. Hasse Ekman, ja. Då kom han, förstår du, och naturligtvis han är ju jättekändis. Och då satte de upp något utav hans fru som då var på Dramaten och skötte om Dramaten. Och då är det svårt naturligtvis att konkurrera. Och jag sa det till Astrid, ja men du tyckte ju om det. Ja men så jag kan inte blanda mig i politik. Det här är alltså kommunalpolitik det här. Och det kan jag inte göra. När ungefär var det här? Ja, det var många år sedan. Hörde. Det där med tider så det har slocknat. Det stämmer. Ja, alltså det är ju inget annat än dragkamp här i världen. Och det ser vi ju bara i Ukraina och i Ryssland. Och en stor grej som är väl ja, 3 meter hög, den finns på Djurö. Ja, Gustavsbergstrakten där det var då en fackförening. Det är ju också bara dragkamper. Jag tror att det är säkert 10 extra. Mm. Den har ju variationer. Variationer. Thank you.
ni någon sydindisk gryta som passar oss herrar?